Så, du har en svart prick där. Fel sida. Ja. Titta om det. Så. Tiden rullar på. Måndag igen. Jag förstår inte riktigt vad alltid tar vägen, men fort går det. Mm. Och det är fjärde kursveckan. Ja, den börjar ju idag, ja. Mm. Precis. Och vi har väl stämt av också här med aktivitetskontroll, allt sånt där. Precis, så att jag vet inte, det var inte så många vi behövde flytta ut, och de som vi har flyttat ut handlar väl kanske mest om att man var registrerad väldigt tidigt på kursen innan man... Det är några som har satt av som vill ha fortsatt registrera. Men ja, så har ni blivit, ni kan ju titta i lag, har ni blivit avregistrerade och ni absolut inte vill det utan ni anser er vara med på kursen, så får ni höra av er. Det är inte konstigt än så. Vad är det vi jobbar med nu? Jo, jag hade föreläsning om händelser. Ja, just det. Förra veckan. Mm. Jag hade föreläsning om Document Object Model förra veckan. Och de två föreläsningarna då, lektion 3 och 4 tillsammans här, gör ju egentligen att man kan jobba med ganska mycket i kursen. Oh, yeah. Det går inte att göra hela examinationsuppgift 2, för vi saknar en liten pusselbit som kommer på föreläsningen imorgon. Mm. Men... det går ju alldeles utmärkt att börja med övningarna, och det hoppas jag att ni har börjat komma igång med just nu. Har ni inte gjort det utan ni sitter och kämpar med uppgift 1, så tycker jag pausa uppgift 1 lite och fokusera på de här bitarna nu, för annars springer tiden iväg. Mm. Och uppgift 1 är ju lite vid sidan om egentligen. Vi kan ju titta på det, examinationsuppgift 1, om vi börjar den änden då. Den hade deadline här, stod inte det? Där står det. Den 19:e. Så det var ju förra veckan här. Mm. Och alltså förra tisdagen. Vi kommer börja denna veckan och börja titta på de här och bedöma dem. Vi kommer att göra det genom att vi sätter issues på era GitHub-repositorier. Och en issue kan vara både positiv och negativ i det fallet. Alltså även, blir ni godkända så kommer det att stå i issuen, och blir ni underkända eller har någon komplettering att göra så kommer det också stå i issuen. Ja. Det är ju jätteviktigt att ni har gjort en release. Ja, för annars vet vi ju inte om vi ska titta på den. Nej, det är ett sätt att signalera till oss att ni är klara med uppgiften. Ja. Vi kan inte på något annat sätt veta om ni är klara. Och vi kan inte lägga massa tid på att gå igenom alla repon. Och så visar det sig att en tredjedel av de här är halvfärdiga. Utan vi kommer att titta på de som har release. För då har ni indikerat för oss att ni har blivit att ni är färdiga. Och vi ska titta på det. Så det kan ni kontrollera att ni faktiskt har gjort en release. Ja, och det är ju viktigt också om man nu skulle ändra sig så att man får en komplettering. Att man även då gör en ny release. Jaha, det är det. Ja, för det signalerar ju också att man är klar. Ja, jag skulle säga att det är ännu viktigare att man svarar på den kommentaren. Ja, det är lika viktigt det, om inte viktigare, men det är viktigt att göra en release också. Ja, då säger vi så. Gör en release när ni har gjort en komplettering. Jag vill göra lite med kalkylarket. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Och kanske hur vi kommer göra saker framöver när vi kommer kunna automatisera det här ännu mer. Det kommer att betyda att vissa kommer att få feedback kanske imorgon. Mm. Vissa kanske får feedback på fredag, vissa kanske får feedback nästa vecka. Ja. Hör inte av er till mig, min kompis har fått feedback men jag har inte fått något, vad har gått fel? Utan vi lämnar det här löpande allt eftersom vi tittar på dem, och ni ligger i olika grupper lite, så att vi tittar på olika grupper, och då kan det göra att vissa resultat dyker in och sådär. Och vi är ju tre olika som sitter och bedömer dem här. Ja, precis. Och det kommer inte att påverka på något sätt när era poäng kommer in i Ladok eller något liknande, utan de kommer in och kommer att vara stämplade med det datum som ni gjorde inlämningen. Mm. Det betyder också att har ni gjort inlämningen innan deadline så kommer examinationsdatum att vara den 19:e. Ja. Har ni gjort inlämning efter den 19:e så kommer examinationsdatum att vara det datum då ni gjorde er release och som ni blev godkända på, den release ni blev godkända på. Samma sak gäller om ni får en komplettering, så kommer det datumet då ni är godkända att bli kompletteringsdatumet, eller hur? Ja, när man så att säga färdig med komplettering. Ja. Det där är ju mer av akademisk betydelse. Men, ja, fast i vissa fall kan det vara viktigt. Det kan spela roll vad det gäller CSN, misstänker jag, i vissa fall. Om ni inte har gjort klart den här uppgiften, det gör ingenting. Ni kan resta den, ni kan lämna in den när den blir klar. Vi kan ju inte garantera när vi hinner titta på den, men
Vi kommer väl att köra en runda till innan kursen är slut och gå igenom alla kompletteringar som har kommit in och kolla på eventuellt sena inlämningar och sådär. Så att lämna in så fort ni bara kan. Eller hoppa den lite, gör den här under julen eller gör den under sommaren eller någonting. Det går också bra, för den här har ingen muntlig examination kopplat till sig. Då går vi tillbaka till föreläsningarna. De här, lektion 3, 4 och 5, de krävs för att göra nästa examinationsuppgift. Däremot så kan ni redan nu börja med övningsuppgifterna. Ni kan göra allting som innefattar lektion 3, 4, 5, eller 3 och 4. Tiny Tunes går bra. Temple of Doom går bra. Bartboard går bra att göra. Click Game går bra att göra. Order Complete bör det stå en femma på. Det står faktiskt fel där. Ja. Async Await står det och Fetch. Så. Ja, och det är det här, Async Await och Fetch, som jag kommer gå igenom imorgon. Så den får ni vänta lite med. Men Memory Game går bra att göra nu också. Mm. Så att det är inte så himla mycket som inte går att göra i övningsväg. Nej, men det stämmer väl rätt så bra med vad du har sagt också. Mm. Förra veckans föreläsningar där. Okay, nu har vi gjort allt, nästan. Ja. Det är inte så mycket nytt som tillkommer. Nej. Schemamässigt kommer det att bli lite ändringar. Nu har jag inte ändrat innan vi började spela innan, men jag ska göra det alldeles strax. Det kommer inte att vara någon peer instruction på torsdag, för det är lite tidigt. Vi har inte examinationen här för en som 2 veckor, så att jag skjuter fram den peer instructionen till nästa torsdag istället. Så den landar här om det inte tar emot på något sätt. Den här föreläsningen som jag skulle ha haft på tisdag, då åker jag till Paris. Ingen nöjestripp direkt, men väl ska jag lära mig lite om IoT och annat. Så jag kan inte hålla den på tisdag, så därför skjuter jag den en vecka framåt. Det kommer på sikt att innebära att jag bara kommer hinna ha 2 föreläsningar till efter denna veckan innan jul. Mm. Jag kommer göra en inspelning av en av dem som är lite vid sidan av, kan man väl säga. Ja, det är en orienterande, föreläsning. Ja. I övrigt handledningar som vanligt imorgon och torsdag. Och ni får klara er utan mig på handledningen nästa tisdag, men det hoppas jag går bra. Även om föreläsningen utgår, det går ju alltid att titta på förra årets inspelning om man vill det. Om man vill jobba lite före, det har vi väl pratat om tidigare. Jag håller på att uppdatera detta just nu. Är det något att säga? För nu ska man ju börja på examinera, man är igång med examinationsuppgift 2. Jag har inte hört så mycket kring att det har varit något strul. Vi har ju kört den här i Växjö här läsperioden innan. Och jag tror vi har fångat upp den här gott några år nu, så vi har nog fångat upp de mesta problem som kan vara. Har vi några generella tips? Vi har pratat lite om... Ja, det är väl det som jag brukar säga i den här... Eller alltså, man kan ju göra den här såklart på massa olika sätt. Alltså, men det man ska tänka på, tycker jag, det är att funktioner, metoder ska returnera värden istället för att de i sin tur ska anropa nya funktioner och metoder, så att det blir liksom funktionsanrop på funktionsanrop på funktionsanrop. Mm. Utan se till att returnera till main, så att säga. Mm. Hela tiden och utgår därifrån, så blir det enklare. Ja. Vi kommer att meddela, nu står det någon länk till något My Moodle Room, det är förra året där nere. Vi kommer att meddela hur man bokar tid för den här. Men jag har gjort en förändring. Deadlinen för den här, vi har ju kört samma dag som examinationsdagen som deadline. Nu har jag ändrat det här. Så att i det här fallet, när vi har examinationsdag på måndagen den... Vad blir det? 9:e tror jag. Vi har examination, så har jag sagt deadline till fredag klockan 12. Och det är för att vi har haft för stora problem med att man sent in på nätterna har börjat fylla upp de här examinationstiderna. Mats måste sitta uppe och övervaka det där hela natten innan en examination för att se att det finns tider ledigt och så. Vi måste ha den där eftermiddagen på oss för att få ihop examinationstiderna, helt enkelt, så det är därför. Men det är väl bara, då får man ju lite helg där och man kan läsa på teorin då istället. För det blir ju teoriför här i den här, precis som vi har gjort i 021, så att det är inget konstigt där.
I övrigt tror jag inte det är så mycket. Jag har inte hört någonting direkt. Det har mest varit lite problematiskt det här med att komma igång med docker och sådär på examinationsuppgiftet som har strulat för många. Och, då får man, det finns lite olika alternativa lösningar där, men man, kommer man verkligen inte igång så är väl Gatsby JS någonting man ska kunna köra. Då behöver man inte installera en massa andra verktyg mer än Node som man är van vid. Så att Gatsby JS kan ju vara någonting att titta på. Man kan lösa den uppgiften med hjälp av Gatsby, det är inga problem. Och då ska man ju inte såklart använda sig av boilerplaten. Nej, precis. Då klonar man ner sitt examinationsrepo och så bygger man från början där i helt enkelt. Det går bra. Och det finns någon guide där på Gatsby. Ja. Det tror jag, det var två kommandon att komma igång, så det var inga konstigheter alls. Sen ser det kanske lite annorlunda ut jämfört med Jekyll, men det finns samma funktionalitet, så att det ska inte vara några konstigheter. Så, med det Ja. Så ses vi på föreläsning imorgon, helt enkelt. Hej på er! Hej!